Oj, det gjorde ganska ont. Aj. Åh, shit. Okej, är det grupp? Nej, hur har jag... Okej, nu är det... Nej. David, titta upp David. Har du sagt? Åh, shit. Nej. Är de borta nu? Ja, man tycker inte det är som servajter som smäller till. Jag tyckte det värsta var när man började var det runt med en gång. Ja, nu har de glömlat bort. Och så bara skulle döda dem. Okej, det här var den, jag vet inte, det här är nog inte roligt. Men det var det enda som fanns där ute som var väldigt liksom. Jag vet inte vad det är.